2546, två olika modeller för hur antalet individer i en population kommer att utvecklas med tiden X år har presenterats. Eh, modell A är Y är lika med 25 000 minus 500 X och ah, modell B är Y är lika med 25 000 multiplicerat 0,98 upphöjt till X. Förklara vad modellerna innebär. Eh, den här modellen, modell A, innebär att den ursprungliga eh, populationen, invånare, i den kommunen är 25 000. Den säger det. Och den skulle minska 500 stycken människor varje år. Det var den som och den här i modell A, den heter linjär. Linjär funktion. Det är exakt samma som ni har lärt er, kapitel 1, y är lika med kx plus m. Som ni har sett, negativ 500, den minskar. Den säger kr negativ 500. Och m den ursprungliga värdet som är 25 000. Okay? I modell B, det är samma sak. 25 000 berättar till oss att det är från första början 25 000 invånare. Och den skulle minska från 100 till 98. Den berättar, den här berättar till oss att den minskar 2%. Alltså minskar Två per år. Till skillnad med linjer, det är man om stycken. Så det här är minskar med 500, minskar, jag skriver, minskar med 500 per personer per år. Men B pratar man bara om procentuell minskning. Så ni måste förstå att vi använder linjär funktion, eller linjär modell, när det handlar om vi vet exakt hur många personer som kommer att öka eller minska. I det här fallet är 25-46 minskar. Vi ska använda Uh, exponentiell funktion eller modeller. Om vi vet ungefär hur många procent av populationen ska minska. I det här fallet det var 2 Ni kommer aldrig att an använda procentuellt ökning eller minskning i linjär funktion. Kom ihåg det.